nu är det ju ett jättebra tillfälle att liksom nätverka och skaffa nya kontakter. Ja, skapa fanbase. Visa sig, bara vara aktiv på sociala medier. Ja, man kan ju ha olika alltså, livestreams i väldigt ja, bra. Lives. Så man ändå får alltså, live-kontakt med sin publik. Man kan ju jobba liksom, musik online. Men jag hade dock inte kunnat göra allt här utan Stitch Academy. För att då hade jag inte haft några kontakter. Men jag tänkte precis säga det. Nej, vi hade inte varit här. Hej, jag heter Ida Karlsson och är 17 år och kommer från Jönköping. Jag heter Arvid Ismail, jag är 13 år och kommer från Stockholm. Och jag heter Claudia Neuser och är från Eskilstuna och jag är 15 år. Men hur har ni nu liksom i den här pandemin, hur har ni gått tillväga för att jobba på ert artisteri? Alltså, mycket av det som vi gör nu på Stage Academy genom Zoom, alltså online. Mycket webbinar. Ja. Och det har man ju själv lärt sig om. Och liksom, man kan ju ha samtal på Zoom om man vill ha någon session. Och ja, man kan ju göra det bästa man kan göra helt enkelt. Nu är det ju ett jättebra tillfälle att liksom nätverka och skaffa nya kontakter. Tills man nu kan köra igång igen så har man ett helt förråd med kontakter. Ja, och dels liksom bygga upp sitt artisteri på sociala medier. Fanbase liksom. Ja, skapa fanbase. Visa sig med att lägga ut covers eller bara vara aktiv på sociala medier. Så att man liksom är redo för att ja, men uppträda ute. Ja. Yeah. Det är det vi vill göra. Ja. Ja, man kan ju ha olika alltså, livestreams i väldigt ja, bra. Lives. Så man ändå får alltså, live-kontakt med sin publik. Och att man ja, försöker synas på så många sociala medier som möjligt. Instagram, TikTok, Snapchat, alltså allt sånt. YouTube. Man har ju all tid till det liksom nu, så man får ju passa på. Och även så som du sa att man kan ju ha, du och jag och Nika hade ju någon songwriting-snack. Ja. Alltså man har ju all möjlighet i världen att ta kontakt med någon i Norrland. Fast man bor i Skåne. För att, ja. Ja, det är så det funkar. Och det är inte så ofta det händer. Så det är ju ändå en ganska bra fördel just nu. Man kan ju, liksom, man kan ju jobba med liksom musik online. Man kan skriva liksom låtar, bara prata allmänt om hur det går. Och vad ens planer är för när pandemin är över och... Men jag hade dock inte kunnat göra allt här utan Stage Academy för att då hade jag inte haft några kontakter. Nej, jag tänkte precis säga det. Det var ju så, alltså onlinekursen, det var ju så jag egentligen kom i kontakt med Stage. För annars hade ju nog, om inte onlinekursen hade varit igång vet jag inte om jag hade funnits alltså, här. Nej, vi hade inte varit här nej. Idag. Nej, men det, och det är det som också gör ännu mer kontakter för då blir det att man sitter där på Zoom och får någon från Norrland, någon från Skåne, någon från Stockholm, någon från Kaxholmen. Ja. Och sen, nu när man är i Stage Academy så är det så många roller som finns här då med Stage Academy. Så man kan ju få kontakt med dem också genom Zoom, även fast de bor andra sidan jorden. Australien, eller Amerika, eller ja, om vi ska gå in på geografi så. Får inte glömma coachingprogrammet. Det är ju aktivt just nu. Vi är ju med där just nu. Mm. Ah. Och snabbt, vad tycker ni? Vad har ni mer motiverade? Ja, mer motiverade. Och jag gillar att man liksom är högst 10 pers. Och så får man liksom... Alltså det är som att man får individuellt. Fast man liksom... Får, alltså jag gillar att man får säga vad man har liksom skrivit ner och sådär. För alla andra så kan man liksom prata sig ihop. Men jag tycker det är så himla intressant att liksom ibland... Ja, få höra andra. Ja, men jag kan ju sitta liksom en lektion... Och alltså, känna att jag inte har något jag behöver säga utan bara sitta och lyssna på andra. Ja. Och sen nästa lektion så känner jag att jag har jättemycket att dela med av. Vi alla kan ju vara så olika. Men även vi gör samma grej. Vi alla håller på med musik eller i alla fall med musikbranschen. Eller vill vara med i musikbranschen. Ja. Eller är. Det är liksom individuellt men man är i en grupp. Typ. Jag tror att det är... Man får lite individuell coaching. Man får liksom lite... vad heter det? Exempel och feedback. Ja, jag tror att det ger så mycket mer än vad man egentligen tänker på. Ja. Att få höra andras... Alltså hur de tar sig fram och vad som gör att de stannar. Alltså så här, vad som dyker upp för problem för andra. Det är så kul att vi får höra liksom i 8 veckor. Då har man ju det liksom i en lång period och det känns som att man lär sig mer... När man får göra det längre typ. Tider, och sen får man se typ lite skillnad från hur det var från när man... Gick med i coachprogrammet tills man går ut. Ja, man kommer igång verkligen. Ja. Att man känner att okej, tills onsdag så ska jag ha lagt ut det där. Mm. Och det är så kul att det är lite utmanande även liksom. Verkligen. Typ. Och det är väldigt bra att gå den här coachingen innan campet.
Eller det känns väldigt så här, man får lära sig lite extra mycket. Alltså extra, man får lära sig, alltså det är som en så här typ extra boost, liksom en förberedelse till nästa camp. Ja, men går man det här så har man nog lätt. Nej, det behöver man inte ha, men det blir alltså för varje steg man tar så blir det lättare att ta åt sig mer information. Ja. Av det man har. Alltså jag, det kanske bara jag, men jag tänker typ att det här är som en upgrade från onlinekursen. Bra Arvin. Ja, men allt vi kan säga är perfect. 10 av 10. Perfect match. Nu Shingling. Thank you for this YouTube video. I see you in my next album, and my world tour is gonna start soon. Bye. My Instagram is Arvin Ismail Osman, and I wanted it to be Arvin Ismail, but someone did take that, so I'm gonna change that when I'm getting famous. Bye bye.